Bra, bra. Och pumptermosen ser ju kanon ut. Ja. Och nyckelringen där, ja, just det. Ja. Nu vill jag bara visa en sista grej som jag har tänkt ut. Sverigelotta. Nej, den skrev. Det var alltså du som kom på hela idén med skraplotten? Ja, jajamän. Ja, eller det var ju alla här på kontoret. Vi hjälptes ju åt allesammans som ett lag. Så då nio fält, så skrapar man och så tre lika belopp i vinst. Ja, det är principen. Fast det finns ju redan en skraplott. Alltså, fast den här är ju bättre. Man skulle kunna ha lite större vinst. Tror jag mötet är avslutat, va?